Sådär. Resan i Persien fortsätter alldeles strax. Tänkte jag, god kväll allihopa. Varför känns det som jag har glömt något? Det är nog förmodligen bara för att det inte är någon musik här i Prinsen. Jo, just det, ja. Musik för fan. Vi ska ha musik från Prince of Persia på i bakgrunden. Det var det vi hade igår. Nu ska vi se här. Barabadam. Prince of Persia, full soundtrack. Akta er. Akta er hörlursanvändare. Det kan bli högt här nu en snabbis. Jag ska vara med och försöka få till det bra. Ja, ni får feedbacka sen när vi hör att... Eller vi... Om vi gör så här så hör vi att det är tyst och fint. Låter det bra med musiken från SNES-spelet där, eller ska vi sänka någonting? Nu ska vi se här. Totamish, god kväll. Tjena, tjena, Jedi Bacon. Våran art... Box art supplier, god kväll på dig. Whisper. Nu blir vi prins av Persien, det tycker jag också. Tjena Feskefar, välkommen, hallå GKs. Let's the pains of Persia begins, tack Celsius och hej. Tjena Hampshire, musik för fan. Och Feskefar är nyfiken på ettårsfirandet. Skitknäcksveckan, 20 till 22 mars där. 21 mars alltså är ettårsdagen för projekt Gameboy. Det är bara någon vecka kvar. Cotton is back, god kväll. Tjena kassettband, och hej igen Hampshire såklart. Quirk, tjena Exlo, välkommen. Garincha, vad är det? Du vet att vi är på bana 9 kommer jag börja på idag. Vi har en kod till bana 10 som vi fick igår. Men vi slösade 13 minuter på bana 9. Så vi kommer fortsätta på bana 9 för att spara lite minuter. Plus att bana 10, jag fattar inte vad jag ska göra på bana 10 än. Så det löser vi sen. Tjenare Jonsson, hallå. Emil, Kissa Gameboy, tjenare, god kväll. Tippex, välkommen, tack för biten såklart. Tjenare Speedmice, hallå Grutler och välkommen till streamen. Jag såg att du följde alldeles nyss. Tack för host-trainen, Exlo, Emily, Selvrig och Hampshire. Selvrig sitter nog dock och käkar middag för stunden, för det lät det som man skulle göra. Tjenare, no system work, hallå sluska fan. Everyone is here. Och då fortsätter vi med Prince of Persia alldeles strax här. Nu ska vi se. Ja, hur låter musiken från SNES-spelet? Låter den lagom eller låter den för högt? Ja, det går framåt. Det går framåt, Hampshire. Helt klart. Och god kväll, Bragol Grothian. Tjena dig, Weirdwolf. Ja, man blir lika glad när man ser att alla kommer in. För uppföljningen av Prinsen av Persien. Det borde gå att klara av det här idag, tycker jag alltså. Visst, vi har bana 9, 10, 11, 12 kvar. Bana 9 vet vi hur vi klarar av. Bana 10 har vi ingen aning om hur vi klarar av. Bana 11 har vi inte sett. Och bana 12 kan jag anta att det bara är en bossfight. För det var det i SNES-spelet. Ja, det är det mer som är, Hampshire. Det är det mer som är. Jag har en tydlig plan och jag tror att så gott som alla kommer vara väldigt nöjda med min lilla sidequest. Som återigen kommer ta ungefär ett halvår att klara av. Att fullfölja efter Super Mario Land är klart. Jag är nöjd med mitt val. Jag har även idag faktiskt bestämt vad som händer vid min 2000 följarspecial. Men det håller vi lite på. För det är över 100 följare kvar till dess. 100% bättre låter det än Leo Whisper. Nej, eller hur Garincha? Vi får börja spela direkt här. Du har helt rätt. Fanskap, tjena. Fanskap har ju insider information. Det ser ju jag. Då ska vi se. Vi måste... Jag vågar inte fortsätta på bana 10. Med våra stackars... 20 minuter. Utan jag kommer sitta med bana 9 lite till. Bana 9, lösenord. 6, 3, 8, 1, 6, 6, 8, 5.
Ja, just det, pole dance, ja. Det fånga alla 150. Kan man fånga alla 151 Pokémon i de där spelen? Nu ska vi se. Nu ska jag bara komma ihåg hur banan 9 var här. Just det, ja. Nu minns jag vilken banan 9 var. Det var den här giljotinen här. Och sen är det ju vakterna. Vakterna är problemet. Det är ju inte plattformingen som är problemet på något sätt. Tjena, Vonny Lipton och André Sundqvist. God kväll på er bägge två. Som sagt, vi har klarat av den här banan en gång redan. Men då tog det tyvärr 13 minuter. Och 13 minuter är det inte värt. Alltså, det är för lång tid. Nu ska vi hålla is i magen här. Vakten dog. Jag trodde att det var jag som dog först. Och vad som är viktigt på den här banan är att vi även måste plocka upp den hemliga drycken, Dr. Peppern, så att vi får en HP-prick till. Pole dance. Och där har vi Feskefar med fest för 9:e månaden, Feskefar. Att du var med. Frågan är om du har varit med ända från början i Project Game Boy. Jag minns att du fick välja spel väldigt, väldigt tidigt. Jag minns klart och tydligt vilka spel det var också. Tusen tack, Feskefar, för 9 månader Project Game Boy. Så, striderna vinner man genom att helt enkelt parera deras slag när de kommer. Man kan säkert vinna dem på andra sätt också, men det gör vi inte för att det har aldrig gått bra för oss. Så det är bara att hålla is i magen, parera när han slår. Virtual Console-versionen av det finns på engelska, men jag gissar att fan-översättningen... Ja, precis. Det är bara fan-översättning som gäller på det. Det stämmer, no system works. Nej, precis, Virtual Console. Det finns bara i japanska 3DSen. Jajamän, Beerman! Idag ska vi se om vi kan knyta ihop säcken i persien här. Jag spelar om bana 9 här, för vi har för lite tid kvar. Alltså, det tog 13 minuter att klara av den här. Tjena, Cell! Titta, men så där... Nej, det hade jag glömt bort. Så där blir det ibland, Feskefar. Det är många streamers som jag följer sporadiskt också, för man hinner inte helt enkelt. Man hinner inte kolla på alla hela tiden. Men det är bara kul att du kollar in ibland, såklart. Och jag har jävligt kul med det här spelet, faktiskt. Nej, nu gjorde vi samma sak igen. Jag har jävligt kul med det här spelet. Det är ju lite småklurigt, men... Det är bättre än vad jag trodde, faktiskt. I och med att jag har spelat SNES-spelet så mycket. Och vi visste att det här skulle vara en portning av typ PC-spelet. Amiga 500-spelet och alla format det här nu har kommit till. Så känns det ändå som en betydligt bättre version än vad Gameboyen skulle kunna ha fått. Då Gameboy inte alltid har blivit bläst med de bästa portningarna liksom. Tjena, Kristall! Du, Cell, det blev så här. Jag kommer med så mycket ursäkter den här veckan. Bara för att jag var ledig i tisdags. Men våran platschef, han kände för att bjuda på grekiska kolgrillsbaren lunch imorgon. Så det blev att jag helt enkelt köpte med mig frysmat den här veckan. För jag orkade inte laga mat för bara några enstaka dagar. Så jag... I have failed you, Cell. Jag har ätit dåligt den här veckan. Kolla, den här jävla vakten. Jag hatar den här jävla vakten. Nu hade vi turen att vi kunde... Nu ska vi se. Så här långt kom vi typ aldrig igår efter att vi... Vi gör sådär. Jag vågar inte ta den här... Frågan är om det är en vakt till innan vi får HP upptrycken. Oj. Perfekt. Vi tar det lugnt och försiktigt. Där är HP upptrycken. Är jag väldigt säker på. Nej, fiskgratänger. De är bra. Ja, men eller hur, Totamish? Det är många som har sagt det under hela den här streamen att... Okej, det där var en prick tillbaka. Vi ska få... Är det den som ger oss? Vi ska få en hel prick tillbaka någonstans. Där har vi det, 5 prickar.
Och om jag inte minns fel så är utgången åt det här hållet. För vi traskade ner och vandrade runt rätt mycket där i det andra stället faktiskt. Men jag är inte, det är min superkraft att kunna se det positiva i de flesta spelen. Ja men precis, precis det här minns jag. Det här är rätt väg. Nu ska jag bara trycka på rätt knappar här så vi överlever. Och så tar vi den där. Nej, jo. Jag märker att man är aningen piggare i skallen idag. Både när det kommer till förkylningen. Och att vi liksom gjorde det här i slutet av... Nu ska vi se här. I slutet av streamen igår typ. Stäng. Stäng. Jag tror det kommer en vakt till. Så vi tar det lugnt. Vi ligger bra till i tiden här. Ja, precis. Den här vakta jäveln ska vi... Vi lockar med han till väggen här. Så att det blir en... Den här fighten får ta 8 minuter. Det är helt okej. Eller den ska inte ta 8 minuter, men... Det är bara att hålla is i magen. Parera så fort han slår. Aldrig trycka på parry-knappen. Före jag faktiskt ser ett slag. Så kommer vi nöta ner han. Sakta men säkert. Sådär. Tjena Sunemang, tjena Sunemang. Nu ska vi se. Ja, ah, precis, precis. Nice. Då fick vi en, nu har vi en kod som har 27 minuter kvar istället för 20 minuter. Mycket bra, mycket bra. 3840 2754. 3840 2754. 3 38 40 27 54. Gött. Ja men eller hur Amsi, det här hade man ju verkligen kunnat haft kul med när man var liten. Nu återigen, jag hade ju ingen Gameboy när jag växte upp. Jag hade ingen Gameboy. Jag fick snåla på mina kompisars Gameboys. Grusove, välkommen och tack för hosten. Välkommen alla från Grusoves chatt. Ska vi se, du spelar Super Mario Kart idag. Hur gick det där? Vakta jäveln ska vi uppvakta, eller hur Emil Andres? Tjena Olol. Det gick bra det där, Beerman. Och kväll Malin Totamish fick bingo. 30 är lika med 40. Ja, precis. Precis. Bra där att inte jag skrev fel. Tack, Tipex. Nu ska vi se. Bana 10. Nu ska vi kolla runt här lite. Bana 10. Här vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Men jag för mig att alla de här... Det vi vet om bana 10 är att det står en vakta jävel här borta också. God kväll Limpan. Hur är läget? Det vi vet om den här banan är att det står en vakt här. Och här har vi utgången. Så när det väl är dags att klara av den här banan. När vi vet hur man gör, då måste vi alltid döda han först. Antar jag. Nu ska vi se, just det där var han. Det här gjorde vi igår ett antal gånger. Men återigen, jag var nog lite för trött och sliten igår allmänt bara. Kom igen då, prinsen. Och sen nämnde Cordova en grej idag som vi ska... Eller idag, igår. Som vi ska prova igen. Det är helt okej att skylla på influensa. Vad fan, blev det grafikbugg där precis eller? What the fuck? Är det verkligen meningen att vi ska kunna vara här? Nej, vad är det här nu då? Jävla skit. Nu ska vi se. Ja, den där vakten är ju förmodligen helt omöjlig. Han står ju och tittar på oss som ett fån.
Så vi hade någon teori igår om att han... Men jag kommer ju instant dö här alltså. Om vi gör det här lite... Ah, nej. Nej. Han äter upp oss. Jo tack Limpan. Förkylningen är mycket bättre. Och vi hade det ganska lugnt på jobbet idag så... Kompade ut en liten bit tidigare så man kunde sitta och ta det lugnt där hemma i soffan lite innan streamen. Så det var fint. Det var en bra start på eftermiddagen. Som sagt. Och imorgon efter Emily stream blir det hela Tiny 10... en hel Tiny 10 omgång. Stream imorgon någon gång på kvällen. Och... vad finns det här? Död. Och även på lördag mitt på dagen, förmiddag middag, kommer det bli Tiny 10. Då är det här som är problemet. Att vi inte riktigt vet hur vi ska komma förbi de här. Ja, precis. Där borta finns det en lös takplatta, det såg vi. Men det hjälper oss ju inte. Så det jag spenderade typ en halvtimme av streamen igår, det var att försöka hitta tajmingen, hur jag ska hoppa igenom de här. Och det var ju fan inte lätt. Problemet är, om ni kollar på den plattan där jag står just nu, så ser ni att plattan framför är grön. Ni får kolla på den helgröna Tetris-biten. Den tredje plattan framför är giljotinen. Och den är också grön. Sen ser ni en svart platta, med ett svart streck i. Det är en tryckplatta som stänger dörren vi ska igenom. Och sen ser ni 1, 2, 3, 4 gröna plattor till. Så om jag exempelvis går fram så här och hoppar in här, då stängs den här dörren. Och då måste jag ner och öppna den igen. Så frågan är, ska jag... Jag måste hitta tajmingen där. Jag måste på något sätt förstå tajmingen där. Nu börjar jag springa direkt jag gick upp och det var fel. Så det måste finnas någon typ... Ja, vi får typ så här vänta en sekund och springa. Försöka hitta någon visual cue som gör att vi kommer förbi där. Åh jävlar. Det är alltså när man hör ching, som man får lov att slå tillbaka. Hör man inte ching, då har man parerat fel. Och det här är vad jag förstår det som, i stort sett bara RNG. Så det är bara att hoppas på det bästa. Vissa vakter är tuffare än andra vakter. Ibland dör de direkt, ibland så bjuder de på lite motstånd. Då ska vi se. Stå ett steg bak och hoppa lite tidigare. Vi provade en jäkla massa grejer igår. Men tänker du att jag ska hoppa därifrån? Ja, precis. Refried beans, vad äter ni andra ikväll? Jag checkar lite jordnötter innan streamen. Ja, precis, kristall. Man tar ett stort jävla gorillasteg fram där. Så står vi där, då hoppar vi på plattan. Står vi där, hoppar vi på plattan. Och står vi där så dör vi. Men frågan är om vi kan använda två snabba sådana steg. Och gå förbi giljotin. Det har vi typ aldrig gjort i hela spelet. Burgare och pommes. Nice. Så vi får helt enkelt prova alla möjligheter. Det är synd att den här vakten står i vägen. För det gör att det tar väldigt lång tid att komma till det här hoppet varje gång. Börjare ska jag och Emily ut och käka på lördag. Faktiskt. Dina här i stan. Säkert någon i chatten som har käkat där. Nej. Kom igen då, vakta jävel.
Okej. Okay. För vi har väl testat att slå i det här taket. Ja, precis. Precis, BMN. Nej, man hinner inte. Man måste springa. Man måste springa förbi den första giljotinen och sen hoppa på den andra. Godnatt, Grusove. Ärtshopp och pannkaka, det var länge sedan. Det är riktigt fint alltså. Vi käkar bruna bönor och fläsk i tisdags. När vi var lediga, jag och Emily. Det är också en klassiker. Jag äter hellre bruna bönor än löksås faktiskt när det kommer till fläsk. Men jag vet att det är många som inte gillar bruna bönor. Vilket är förståeligt, för det är en ganska konstig rätt egentligen. Ungefär som blodpudding. Jag tycker blodpudding är riktigt bra. Men jag förstår att folk inte uppskattar den rätten. Okej. Okay. Då väntar vi och gör så här. 1001. Då väntar vi 2 sekunder den här gången. Det förstår jag, slusk. Ah, tråkigt att höra, Beerman. Generellt sett så känns det som att många prisar dem. Å andra sidan är jag och Emily inte så jätteimponerade av hamburgerbruket här i stan. För där, de har ju fått lovord om något att det är typ oj oj oj, de är så bra. Men det är... De tycker jag känns som vilken jävla hamburgare som helst. Blodpudding, eller hur? Via kinka. Ja, men eller hur, fanskap? Blodpudding, bacon, lingonsylt och en färsk tomat i det. Nu ska vi se. 1001, 1002. Då känns det som vi ska springa på 1,5 sekunder ungefär. Ja, men precis. Jag förstår det, Exlo, att det... För det blir ju väldigt mjöligt i munnen. Och tycker man dessutom inte att det är ätbart då, så förstår jag att det kan bli lite sandigt. Helt klart. Okej. Smakar som vanlig blodpudding. Ja. Kålpudding, Wunder Lipton. Där har vi det. Det var länge sedan. Din är bättre än bruket, men inte jättebra. Ja, vi får se. 1001, 1002. Wow, nej, så sprang jag på plattan. Okej, men där kanske vi hittar tajmingen till slut. Jag måste ju hoppa också. 1001, 1002. Nej. Fan, det där hoppet är ju inte snällt alltså. Dina får en bättre service. Spela spel där jag just blir kallad, hör och häpna. Pussyboy? What the fuck? Tjena, Augustsson. Välkommen. Ja, bra citat, Burkman. I ett spelklassiker musikavsnitt som jag och Gwelvin spelade in. Så jag vet inte varför, men jag sa typ så här: typ jag är rädd för att himlen ska falla på våra huvuden eller någonting. Och han blev så sjukt imponerad att jag kom ihåg det från Asterix-serien. Jag tycker det kändes som ett bra citat och faktiskt komma ihåg. Nej. Ja, men det har jag också haft polare som har svårt för svamp just för konsistensen, som du säger. Vi gör så här. Burkman, tack för hosten. Ni får lite annan musik här. Jag försöker bara sänka det. Det här tjänar revenues. Jo då, vi är på bara 10 av 12 här. Vi håller på att lära oss det här skitknäckshoppet här nu.
1001. Och där var jag ju helt fel ute. Jag började ju räkna innan ens. Det där hoppet är inte snällt. Revenues kan jag avslöja. Tusen ett. Fan, då får jag prova efter en halv sekund då. Det är mycket bullshit över det där hoppet tycker jag. Undrar om vi kan springa förbi den och ställa oss till vänster om tryckplattan. Hehehe, för att räkna Mississippi. Sekunderna är ju dock liksom irrelevanta. Jag behöver bara hitta någon sorts cue. Tjena Jeppe Göransson. Jo, alltså det här hoppet är ju... Just att det är en tryckplatta i mitten som stänger dörren. Så jag ska prova en till grej här nu. Om vi gör så här. 1000. Nej, då, alltså fan, vi hinner inte bromsa in innan vi kommer till tryckplattan. 1000. Ja, precis. Och då saktar jag ner för att försöka stoppa in. Ah, fan. Och vi kan inte gå uppåt. Och till vänster är det bara en vakt. Vi kollar igen. Till vänster är det bara en vakt. Skitknäkten är extra nöjd. För den vakten har vi dödat och då hände ingenting. Men det vi ser är att längst upp till vänster är den tryckplatta. Och det är garanterat tryckplattan för att klara av banan. Har vi slagit i taket? Tjena All Greenery, välkommen. Har vi slagit i taket här i frågan? Okej. Ej! Det var ju där vi kom upp förut. Kan jag gå runt där eller vad fan? Nu ska vi se om vi kanske... Av någon anledning förut... Don't ask me how, så öppnades ju den här dörren som var... Eller den här spegeln som är typ ovanför. Eller vad ska vi kalla den här panelen. Men det kändes jäkligt buggigt när den gjorde det. Förut kunde vi faktiskt gå upp här. Där är bara död. Om vi springer tillbaka och kollar sen då. Om vi trampar på den här och så springer vi tillbaka. Nej, just det. Då blir det ju sådär, ja.
Nej, jag spelade mycket på SNES där, Revenues, väldigt mycket på SNES. Så att jag har ingenting emot den här spelserien alls. Just det här hoppet har ju en svårighetsgrad som inget annat hopp i hela spelet har presenterat hittills. Och jag minns ju från SNES-spelet kunde man gå förbi såna där giljotiner med hjälp av det här korta, snabba steget. Men jag har försökt. Det går för långsamt för han. Det känns som prinsen i SNES-versionen är lite mer agile än vad det här. För det här känns som en direkt portning utav PC-spelet. Jag tror inte det är en direkt portning av NES-spelet faktiskt. Jag tror att det är två helt olika spel. Nu ska vi se, nu ska jag komma ihåg att hoppa här. Ja, precis, det är fortfarande. Det var jättekonstigt att det öppnades där förut. Och klättrar vi upp där så kommer vi instant dö. Fan, det finns ju verkligen ingenting annat vi kan göra. Och det enda vi såg när vi hoppade i taket här. Okej. Kolla den här tekniken. När jag trycker fram och uppåt, då gör han det här. Då avbryter jag animationen. Kolla här nu. Om jag trycker bara framåt. Vi mäter till och med från kanterna. Trycker jag framåt en gång, då vill han gå så där långt. Men trycker jag framåt och sen direkt upp, då bromsar han in där. Så frågan om det är knepet. Okej. Kan vi då, om vi vill. Nu ska vi se, ett tryck framåt tar oss till den plattan. Så, ja, jag kan när som helst trycka uppåt för att avbryta framåt momentumet. Det gör att vi kanske kan avbryta vårt momentum innan vi kommer till tryckplattan. And that would change everything. Det känns risky, men det är den enda stratten vi har just nu. Flashback har jag aldrig spelat igenom faktiskt, Revenues. Dock så har jag införskaffat det. Jag tycker om att köpa mycket av de här SNES-spelen som man läste om när man var liten. Men aldrig fick chansen att spela. Limpan hostar, tack så mycket. Okej. Nu provar vi den nya stratten. Nej, det är fan svårt att nita där alltså. Det är riktigt svårt att nita. Men med lite perfection kanske. Fan. Vilken jävla vägg va? Pun intended. Någon som har någon teori som ska provas om hur vi ska komma förbi den? Jag vill ju hitta liksom ett reliable sätt att komma förbi den så att varje gång vi dör så vet vi att vi kommer förbi den. Men om vi provar det här nu igen. Om jag vill stoppa på plattan precis ovanför giljotinen. Ja, precis, jag trycker. Ja. Den är ju jävligt precise alltså. Alltså jag har inte hittat någon mer. Vi kan kolla efter jag dödsluska. Alltså jag hittar ingen mer ställe att gå på. Det är det som är problemet faktiskt. Fan det. Om vi kollar här nu, slusk. Vi kollar längst upp till vänster. Här kommer vi ingenstans. Och så slår vi i plattorna i taket. Den plattan hade ingenting. Den plattan hade ingenting. Och den plattan hade ingenting.
Så den vägen är helt låst, det ser vi. Vi hoppar upp här. Och vi hoppar där. Ingenstans. För skojs skull kan vi döda vakten till vänster. För det har vi bara gjort en gång. Men det känns som han bara är i vägen för oss. För att klara av banan så att säga. Så vi lurar med oss han hit bort. Tjena Linus. Vakten är död. Vi kan inte gå ut utgången för den är stängd. Och det finns ingenting här. Så springer vi hitåt. Vi hoppar över den där knappen. Nej, vi måste öppna den dörren där. Allt är stängt förutom hit som vi kan gå. Ja, det är timingen där. Du springer för. Ja, precis, precis. Det är timingen som jag inte hittar. Det är det vi har experimenterat lite med idag. Att hur många vilken liksom vi provar burks. Drycken kan vi inte komma åt för den här vakten står i vägen. Han instant dödar oss. Två eller tre gånger har vi klättrat upp till han och han slår oss. Vi hinner inte dra svärdet. En Mississippi är fel. Så det är mest timingen på hoppet där som är det jobbiga. Och ja, precis. Jag måste hoppa igenom den andra för annars kommer jag gå på tryckplattan. Och då stängs dörren. Ja, fast vi kommer inte åt den där drycken. För vakten står i vägen. Vi har försökt. En Mississippi, två Mississippi. Då räknar vi till tre den här gången. Men eftersom att vi inte kommer åt drycken så är inte den relevant i den här ekvationen. En Mississippi, två Mississippi, tre Mississippi. Hur ska jag komma åt drycken? Okej. Man ska tänka utanför. Finns det mer än ett spel? Jag bara släppt spelet på olika konsoler. Fråga Speedmouse. Jag har bara spelat originala Super Meat Boy på Xbox 360 när det kom. Så jag tror Speedmouse har bättre koll på Super Meat Boy än vad jag har. Och jag har framförallt ingen koll på PS4 då jag bara spelar Monster Hunter på PS4.
Ska jag springa tillbaka efter jag gått på den plattan? Okej, då ska vi prova en ny grej här. Det är samma gamla sketna spel. Men springa direkt, Totamish, det har jag redan gjort också. Nu ska vi kolla ifall det öppnas någonting när jag gått på den där tryckplattan. Nej. Jag trycker framåt direkt här nu. Oj, kanske bra om jag tar tag i. För de här går inte på en global timer, de här går ju på en. Nej, precis, jag måste hoppa över den andra för annars kommer jag åt tryckplattan, så det är jag helt med på. Nu ska man bara få in timingen. Tjena Tedogga, välkommen till prinsen av Persien som inte släpper oss igenom de här jävla grindarna. Ja, det här. Alltså jag har spelat Prince of Persia asmycket på SNES, så det här har jag ingenting emot. Kunna komma förbi han på något sätt, men det gick inte. Animationen har varit
ständigt återkommande snackis under de här timmarna. Faktiskt. Vi är på bana 10 av 12, så det är ju ganska... Jag tror att timern alltid har funnits tre dagar, men här är Gameboy-spel får man faktiskt se den hela tiden. Jag tror alltid har varit den här 60 minuterna i Prince of Persia. Faktiskt. Faktiskt. Alltså du ser Totamish, jag blir ju tagen av den första giljotinen där. Så vad du grundar det här på, jag vet inte. Tjena Scar Crow. Blunk. Och vi har redan kollat här vad som fanns. Den plattan öppnar den. Nej, jag har fan ingen bra. Om vi testar det här istället. Kolla. Jag ska till och med kolla på min repris där. Jag springer igenom den första och jag hoppar rakt in i den andra. Vet du något slusk som inte jag vet, så får du jättegärna dela med dig. För jag har slut på idéer på den här banan nu alltså. Jag tycker jag har varit och kollat överallt. Ah, okej, slusk. Det lät som att du satt på info som jag inte visste. Jag vet inte om vi ska... Alltså vi får försöka tajma springet helt enkelt. Så om vi ställer oss precis här. Alltså, vi blir alltid ihjälklämda av den. Det innebär att vi är ju för tidiga eller för sena. Man ser att det är bana 10, Xlo. Man ser att det är en tryckplatta bakom spegelväggen där du buggade dig in. Och en droppa underifrån. Ja, alltså... Ingenting. För jag fattar inte varför den där... Nej. Nu har jag softlåst spelet. Jag kommer inte ut härifrån. Åh, vi är fast för alltid. Nu är det galler på bägge sidorna här. Frustrationen. Ja, alla råd är goda nu alltså. För jag fattar inte. Och varför jag kunde bugga in mig där, det har jag ingen aning om. Det känns som det bara hände en gång helt plötsligt. Nej, någon video tänker jag inte kolla upp. Tips tar jag gärna emot, men jag tänker inte kolla igenom någon video Scarcrow. Det låter ju som att Totamish har kollat en video exempelvis, eftersom att han säger att det bara är att springa och hoppa. Och när jag springer och hoppar så... Ja, jag hittar inte timing helt enkelt. Hörde bakgrunden något?
Vad står efter game? Nej, det är hemligt, Feskefar. Det är hemligt. Jag har bara, det enda jag har sagt om efter att Super Mario Land är klart, att det blir en side quest som kommer ta ungefär ett halvår att klara av, skulle jag kunna uppskatta. Sen om det tar 4 månader eller 8 månader, det märker vi. Men halvåret har jag räknat med att det bör ta. Och jag tror att de flesta kommer uppskatta. Det har med retro att göra såklart. Det har inte med speedruns att göra, för det vet jag att det är många som är fundersamma på. Går det att komma upp i första vakten? Där har vi testat också. Tänker du första vakten som han allra till vänster? För det här vakten vi står med nu ser jag som andra vakten. Tjena, trott musik. Det här ser jag som andra vakten. Ja, Pokémon-perioden var fin. Men det kommer nog dröja om det blir en revival på den. Nu gör vi så här. Så fort taggarna har slått upp i taket börjar springa. Okej. Okay. Tjena Mewtwo. Ja, ah, Celsius har hört musiken. Kokaste Kov. Tjena Elkibabu. Är du en Prince of Persia-expert och kan hjälpa oss på den här banan? Ja, men eller hur, Tyrolore? Är det någonting jag tycker om så är det att klara av spel jag aldrig förr har spelat. Eller aldrig förr har klarat av. That's my passion. Det är det som ger mig absolut mest. Tipsa på, Exlo. Nu ska vi se, går det att komma upp vid den första vakten? Just det stämmer, det här är den första vakten. Jag vet inte, det finns ingenting vi kan ta tag i här. Nej, ja, Bergsala tog ju aldrig in några fiskespel tyvärr alltså. Dör man om man springer in? Ja, du tänker att man faceplantar in i en giljotin. Så nu, jag kommer springa in i den när den är helt stängd. Nej. Kan du stanna i ett hopp? Nej, inte i ett hopp. Har jag väl dedikerat den här animationen så måste hela den animationen... Nej, hela den animationen måste gå. Den har säkert Elkebab och koll på, ett Feskefar. Skandal, ska jag ringa och fråga. Nej, inte ovanför mig. Jag kom ju in där en gång förut och det vet jag inte varför. Jag reagerade på att den dörren försvann en gång. Eller hur, Emil? Den här är ju stängd liksom. Och vi kollade till och med förut, om jag springer på den här tryckplattan. Jag springer på den här tryckplattan. Där är bara 10 sluskar fan. Så är den fortfarande kvar där uppe. Om vi precis när den ska bita ihop då. Där. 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 Ja, den timingen var ju inte speciellt bäst. Dina långa kommentarer? Nej, de har jag inte sett, Exlo. Det finns inga långa kommentarer från dig. Det senaste du skrev var... Har hittat en liten guide. Sen har det varit Radio Silent.
Om taket kan ramla ner. Nej, inget här. Sepp. Ja, ah, det har vi provat redan, Grutler, för länge sedan. Det var typ där vi började allting. Ja, ah, det kan stämma, Burkman. Jag kan visa det, Grutler och alla andra som sitter och funderar. Så om jag hoppar här, då går vi på vi ställer oss på plattan. Och samma sak om vi tar vi ett steg till nu så dör vi. Och hoppar vi här så ställer vi oss också på plattan. Tjena Rose Pig, men kan du inte springa från kanten för att få fart och hoppa över bägge? Jag kan ju i praktiken hoppa över den första och sen springa förbi. Det var ingen dålig text. You start in the maze, there are four gates. I'd recommend path to the left, step on the switch in the middle, open the bottom right, and go to the left, and the next thing you do is switch the gate, forget about the second floor, go to the open the gate, you through no traps there. The one next thing you see, a level door, and a yellow guard, get rid of him, go over the maze to the gates, that's time you take it to the bottom. It's a blue guard, but it's not coming off to you, that's not really thing, a trap, indeed it is a loud slap, but some person, note that another loose slap, you can see a switch the gate, and a guard standing up on the very close ledge. You will not stand a chance, he'll push you down from the ledge, so active the switch, and walk carefully between you, stealthy way. Ah, det där har vi provat också. Han har tagit oss varje gång, för han står och tittar åt kanten. The guard should be facing to the left, och han har aldrig tittat åt vänster, han har alltid kollat åt höger. Surprise, pushing down for a quick win, to the right of the potion, you really have to go to the right, but you have to go a long way to get it. Anyway, head to the left of the right of the potion, to the gate, you should be able to make the gate, go past the top plate, yellow guard, terminate in the switch, hiding forward, drop the slab, collect, activate, go and finish the district, nej. I den där som du skickar Exlo, så går inte han ens åt det här hållet. För han påstår att den här vakten ska titta åt vänster, och den här vakten har aldrig tittat åt vänster. Den vakten har tittat åt höger varje gång. Och vad än vi gör så kommer han instant döda oss. Tjenare Snuseli och hallå Patrik. Mm, titri. Ja, den. Det var inte så länge sedan jag kollade på en burk, men den var väldigt cool. Ja, det var att spela in. Det är bara att spela in Weird Wolf, jag tror. Jag försökte uttala orden rätt så ordentligt. Tjena Eskiljan. Vad fan, jävla Pins och Percy här. Alltså, han... Det här jävla hoppet äter ju upp oss, alltså. Frågan är om vi ska hoppa över den första giljotinen och sen... Nej, men det kan vi inte. Jo, det kan vi. Fan. Jajamän, El Kebabo. Tack för att kolla förbi. Ät kov, lugnt. All right. Välkommen till streamen. Viox. Tack för att du följer, såklart. Det är inte så att båda switcharna både öppnar och stänger grinden. Nej, det var faktiskt en som gav tipset om också igår. Det var faktiskt en som gav tipset om igår också, att jag typ skulle hoppa på. Vi visade för din skull, Seb. Vi visade för din skull. Så vi gör så där och så hoppar vi för att... Men du ser. Du ser. Och walker för Benitin ställer sig till... Ja, men han... Jag kan visa direkt Exlo. Han kollar alltid till höger. Är det Gameboy-guide du kollar? Det här har hänt förr. Folk har kollat till fel guider. Är det en Gameboy-guide du kollar? För det var någon som hjälpte till i Boulder där, så satt och läste typ PC-guiden istället.
Eller nej, det var NES-guiden till och med. För Boulder Dash på Game Boy har ingen guide på GameFAQs. Men om du söker på Boulder Dash på Game Boy, då får du fram NES-guiden. Det ser ut som att du är i, eller du är i Game Boy-spelets sektion. Det är bana 10, jajamän. Så om vi alla nu kollar, det kommer komma en vakt uppe till högra hörnet. Enligt den guiden så ska han titta till vänster. Han står och glor till höger som en idiot alltså. Men han hoppar över första sitten, trycker på den mellan och sen... Det är tyvärr fysiskt omöjligt, Seb, för jag måste... Jag måste nog... Prince of Persia! IBM-version. Legal info, bla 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 bla. Jajamensan, det där är PC-FAQ'n. Det där är PC-FAQ'n. Det är PC-FAQ'n. Det står Game Boy högst upp. Ja, men om du klickar på den länken du gav mig där och så klickar du på Home, för då ser vi att det är Game Boy där. Och sen när du klickar på FAQ, och då ser du att ska du klicka in på den här länken, så står det FAQ walkthrough inom parentes PC. Så det är PC FAQ'n, för att ingen har gjort en Game Boy FAQ, så har de helt enkelt varit lata och lagt in den. Det där har högt, det där har hänt många gånger för. Jag tittar på YouTube. Han landar ovanifrån på något sätt och dödar killen som tittar till höger, men jag börjar precis kolla så jag ja. Har jag rätt så har jag rätt speedman, så är det. Nej, det har vi redan också kollat. Grutler, vi har hoppat och grejat där uppe. Asså. Ja, det säger mig inte så mycket fäskefar eftersom att vi inte har kommit upp där till att börja med. Och är det en Game Boy run du kollar på, fäskefar? Eller är det en Game Boy Color run du kollar på? Eller en PC run? Eller en NES run? Det verkar som att versionerna skiljer lite åt varandra faktiskt. Nej fan, Game Boy. Men grejen är att det finns ingenting här uppe. Jag fan... Alltså det är ju en platta till vänster där som skakar. Så det är jättekonstigt. För den plattan där fattar jag inte hur vi kommer åt ens. Han hoppar upp på något sjukt ställe. Det är en sån här sågtand som går fram och tillbaka. No ID, no ID. Om vi står där så vill vi springa så där. Men stoppar vi där så dör vi. Det jag försöker lista ut nu är hur jag ska stoppa på. Ja, det har vi också för search, slusk. Så jag ställer mig här. Och nu börjar jag trycka till höger direkt. Ja, jag ska bara klättra upp. En ensam sågtand, okej, okay, det känner jag inte igen ens.
Det är någonting. Det är någonting. Ja, det finns inget tak att hoppa upp igenom. It's the skitknäkt. Smyg förbi funkar i SNES-versionen, Emil. Men jag, det går inte. Jag har provat det också. För han går för långsamt. Det där är så snabbt han kan gå. Ja, okej, okej. Då fortsätter vi sluska fan. Jag försöker ju hitta en reliable metod som sitter 10 gånger av 10, eftersom att det här är liksom första fraktionen av banan. Det kan ju vara en global timer, alltså. Det kan ju vara en global timer som vi inte ser. Kolla. Där dog jag på den första. Och förra gången så sprang jag förbi den första. Där puttar han ner den första vakten i hålet och sen den andra vakten vänd åt vänster. Spelar det någon roll? Är det Gameboy-versionen vi kollar på? Eller är det PC-versionen vi kollar på? Jonsson, för att stoppa vakterna. Du trycker på B varje gång han slår. Så du behöver aldrig göra någonting för han trycker på B. Eller för han slår, då trycker du på B. Sen trycker du på A direkt efter. Du kan till och med hålla nere A. Så det jag gör är att när jag ser att han rör sin värja, då trycker jag ner B. Så B, A. B, A. B, A. B, A. B, A. Kan man komma in på en bana fel? Nej, det tror jag inte leder, Bacon. Det tror jag inte. Det låter jättekonstigt. När du kommer upp så tar ett kort steg till höger och det använder du sen som ut... Ja, precis, det har vi kollat på också. Det har vi kollat på också. Den här timingen har jag lekt med också. Att när ska jag börja springa? Ska jag börja springa när... För vi vill komma så långt som möjligt, så därför borde jag börja springa precis när klingan slår ihop. Och där börjar vi springa precis när klingan slår ihop, så därför får vi börja experimentera med det därifrån. Det har vi också provat, Gruntler, faktiskt. Att bara öppna, men den stänger bara där uppe, den gör ingenting annat. Ja, men tjena Rickard. Du, vi sitter fast på det här jävla skitknäckshoppet, alltså. Hela chatten är involverad och försöker hitta en lösning. Folk plockar fram sina Gameboys, kollar på videos. Okej, så nu börjar jag springa precis när den slog ihop. Precis när den åker upp ska jag börja springa. Asså. Han verkar inte börja på samma ställe. Men det låter ju helt... Det här är ju bana 10. Det kan ju inte finnas två olika bana 10. Det låter ju jättekonstigt, Jedi Bacon. Fäskefar. Mm.
Han dör två gånger och spånar på ett random ställe. Jag kommer inte kolla på YouTube-länkar. Tack nej, Deepa Alio. Det är okej om andra gör det och försöker få ut det på. Jag tror jag hittade... Där såg ni att jag... Ja, Jag kan ha hittat... Jag ska förklara om den sitter, men jag hittade någonting där. Ja, precis! Jag ska strax förklara, Slusk, vad jag använder för timing. Vi provar igen. Jag har någonting på G här nu. Fan! Det är svårt. Grejen är att vi vill ha ett reliable set. Vi kommer dö på resten av banan massor med gånger. Vi har bara sett 5% av banan 10. Så därför så måste vi kunna ta oss igenom det här 100% av gångerna. Där ja, Weird Wolf hypar 10 timmar. Jag vet att Wesper är glad också att det börjar närma sig. Ja men eller hur, Wesper? YouTube-länkar kommer jag aldrig kolla på. Så det är helt menlöst att... Det är helt menlöst att skicka i chatten. Ni får jättegärna skicka YouTube-länkar till varandra. Men fan! Fan, jag kommer igenom nu. Därför jag tänker klara av det här spelet själv, Dipalio. Om vi hade velat sett det här spelet blivit avklarat snabbt, då skulle jag kunna visa er ett YouTube-klipp när någon annan spelar spelet. För jag hade ju tänkt att klara av spelet själv. Men ta lite tips från chatten när jag sitter fast så här som jag gör just nu. Det tycker jag är okej, för då påminner det lite om när man växte upp och man satt ett gäng polare i soffan. Och någon kanske hade en kusin som hade spelat igenom det här spelet och hade sett det att... Ja, men jag vet att han gjorde så där faktiskt för att komma igenom det där. Men precis, vill man se det här spelet klaras av, då är det bara att klicka sig in på YouTube och kolla på när en long play är. Nej, Rickard, vi är på bana 10. Jag spelar om bana 9 för att få bättre tid. Det jag gjorde förut var att jag hoppade när ljudet från klingan försvann. Nej, ursäkta, jag började springa när ljudet från klingan försvann. Och det är enda gången vi har kommit igenom och då missar vi tryckplattan. Och så frågan är... Ja, men eller hur, Slusk? Men vad fan? Suddigt i 160p. Du är inte så jävla fager, Rickard, i 160p heller, kan jag säga faktiskt. Det tar jag ryktesvägar. Jag har aldrig sett det. Jag har aldrig sett det i 160p, men jag skulle kunna tro det. 160 kurv. Jonsson. Ja, fan, nu är det race här, Jonsson, alltså. Jag har en timmes försprång på det jävla hoppet. Vem har skvallrat? Skitknäkten. Fager 160p.
Där. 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 Ah, fan. Hej. Spring precis när de slår ihop. Det känns som en bra timing. Helt plötsligt tänkte jag tanken, varför springer jag inte bara för? Varför måste jag hoppa? Jag ser, jag måste ju undvika den där jävla knappen. Slår ihop. Där. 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 Död. Na na na. Jag hostar mindre idag och det är faktiskt väldigt, väldigt skönt. Jag vet att sista timmen streamen igår så var det mycket hosta alltså. Fan Bearman, varför klarar du inte av det här som liten så du hade en helt save-proof strategi här alltså. Nej, nu kanske vi löser ordet på nytt för nu var timen nästan slut. Du. Tre, åtta, fyra, noll, två, sju, fem, fyra. Ja, det här skitknäckshoppet här, alltså, det är inte att leka med. Det här kan vara den största skitknäckspartiet i Project Game Boy hittills, kanske. Du visste Bearman att någon gång i framtiden så vill jag inte dela med mig av den här informationen så jag skiter i skitknäckten i tårögd. Jag får göra om alla mina emotes till skitknäktar som gör diverse grejer. Som gråter och skrattar och skrattar och skrattar. Jag har skrivit en låt, Weird Wolf. Du var så fager i 160p, det var precis det jag ville se. Men bilden, sen blev du klarare så blev du också fulare. Så sudda ut din kvalitet. Jag vill ha dig fager i 160p. Det är, gud vad tragiskt. Ja, precis. Precis när de slår ihop. Där. Där. Na-na-na-na-na-na-na. Hero and the Werewolves. Okej. Vi dör, då är vi förmodligen för sena. Vi är förmodligen för sena. Som gör... Men vad fan, vaktjävel. Vi är förmodligen för sena som gör att vi blir träffade av... Men vad händer? Ja, men precis, Lusk. Vi är förmodligen för sena. Det är därför vi... Så om vi väntar... Där. Precis när vi ser att den... Där. Ja, det var precis det jag försökte göra där. Springa lite före de slår ihop. Men då får vi springa ytterligare lite. Ta-na-na-na-na-na. Oh,
Ja, där Grutler tror jag att vi var i början av streamen, faktiskt. Det där har vi redan provat för länge sedan, exakt den, det du skriver där. Du tror det, Hamche, du tror det. Sen är ju det att vi måste klara av det reliable också, liksom. Ja, nu är vi nästan... Alltså, nu när jag hör timingen, då är vi nästan tillbaka där jag var, att jag ska börja springa när det är helt tyst från giljotinerna. Där var jag för tidig. Jag började springa för tidigt. Att ett enda hopp. Han står vid kanten och när det är i toppen så startar han springa. Ja. Alltså vi har ju giljotinerna är uppe väldigt länge. Så att helt logiskt så skulle vi ju liksom springa så fort giljotinerna går isär. Det är bara att det är så jäkla klurigt och det är klurigt att hoppa. Jag måste träna på att hoppa lite. Vad händer om jag trycker framåt och hopp samtidigt? Det är nog det jag ska göra. Jag ska inte tajma det där hoppet utan jag ska trycka framåt och hopp samtidigt. Nej, det är säkert normala musik, Rickard. Jag tror Grushuvud hade gjort en grusquit. Rickard, det var ju kul igår när han inte ville kolla på Prince of Persia på Gameboy. Så klickar han in på Svedlund och så sitter han och kör Prince of Persia på SNES. Grushuvud bara, vad fan är det som händer? Tror du att knappen om du inte startar? Bara baba. Ja, men som Slusk säger, två gånger har jag kommit igenom när jag står här. Hahaha! Great success! Hur gjorde jag? Jag minns inte. Men jag lyssnade smått och kort på Slusks råd. Nu ska det där bara vara, kolla! Vad möts vi av? Vi möts av en vakt och en giljotin. Och det här innebär att vi måste hoppa. Sen måste vi, så måste han hinna dra svärdet! Asså! Prinsjävel!
Alltså, jag är inte avvis på det just nu alls. Fast jag tycker det är rätt kul faktiskt. Jag har ett annat tips också. Så det var aktivt, så visar det inte när jag kommer närmare. Då kan man alltid fråga om han är intresserad av distansfråga. Tips från coachen. Hur kan de placera en giljotinvakt där? Nu vet jag dock en sak jag inte gjorde. Jag borde ha kollat i taket. Men det jag gjorde för att klara av hoppet, jag tror att jag kan göra en replika på det där. Jag tror, tjena Mattsson. Det jag gjorde. Fan. Ja, nu räcker det med information Exlo. Jag har ju inte ens sett vad som händer efter giljotinen. Så nu, hold your horses. Nu var vi tillbaka på det här att vi lika gärna visa en YouTube-video om vi ska ha bråttom. Bam, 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 bam. Och sen måste vi göra det här snabbt också. Precis när de har slagit ihop ska börja springa. Eller är det precis när den... Är det precis innan den slår ihop? Ja, det är timers på dörrarna, Burk. Vi blev inlåsta bakom den här dörren förut. Så alla dörrar har liksom en timer. Så att man kan inte backtracka i slottet, så att säga. Så jag tror ju att hela en omgång här måste vi börja med att döda vakten till vänster. Men varför jag inte dödar den vakten till vänster är för att... jag måste veta hur resten av banan ser ut. Annars så slösar vi typ 2 minuter varje gång jag ska springa och döda han. Na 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 na. Aha! Nu sitter nog den där. Nu ska vi prova en grej här. Nej, nej, nej. Nej, jag har aldrig spelat NES-spelet. Never ever. Ah, you can't fool me, game. Or can you run, you fool? Ha. Okej, där har vi han där. Tjena, Cordova! Du har precis missat typ en timmes träning på skitkrängshoppet. Men nu typ sitter den. Här sluss kommer vi till din lilla flaska som du... 1 HP tillbaka. Ja, men precis. Nej, nu är dörren till vänster öppen där. En vaktajävel. Dödar han på det säkra sättet. På 300 minuter? Vadå då, Beerman? Varför just 300 minuter? Ja, vilket format spelar du på, Burk? Är det på typ Amiga eller på... Eller tog du Gameboyen direkt? Mm.
30 minuter. Ja, jag tyckte kommentaren var lite märklig. Ja, men precis. Här har vi nog Ye Olde taktrick. Den där kommer ramla ner också. Huh? What? Jaha! Ja, spelet är... Alltså jag säger, det är ett bra spel. Men varför kommer jag inte upp här för? Vad är det som gör att jag inte får hoppa upp där borta? Ja, i och för sig, jag måste kanske hålla ner B-knappen. För att klara av vissa hopp så måste man hålla ner B-knappen. Och vi kommer inte närmare väggen. Jag är så nära väggen jag kan stå just nu. What? You're not making sense, game. Öppnar vi den dörren genom att göra någonting här nere kanske? Nej, nu är vi instängda. What? Okej. Ja, vi är ju fast här för alltid. Det känns som jag inte får gå så långt fram. Jag vill ta ett steg till framåt, men det får jag inte. Ja, vi kör om banan. Det kan ha buggat någonting. Den här plattan fortsätter ju ramla ner varje gång liksom. Ja, ja. Vi behöver träna på skitknäckshoppet ändå, så det... Och så behöver vi se om vi kan öppna den där på något sätt. 3, 8, 4, 0, 2, 7, 5, 4. Dörren till vänster där. När vi på något sätt. I don't remember. Och dörren där är stängd, okej? Okay? Vi behöver inte komma ner för att... Och den knappen där är för att komma tillbaka. Korvmacka plus hero spelar priset. Percy, ibland är livet bra! Tjena, vet du, du, det är bana 10 fortfarande. Jag börjar med att spela om bana 9. För vi förlorade så jäkla många... dryckerna har tagit, jep. Jag förlorade så många minuter på bana 9. Så vi drog igenom bana 9 snabbt och smidigt. Sparade 7 minuter. Sen har jag suttit en timme och lärt mig skitkringshoppet här som vi satt på igår. Men jag klarar väl av det kanske 50-50 nu. Det enda som är drygt är att den här vakten står i vägen. Så det tar lång tid varje omgång att komma dit. Hur är det själv, Vetekli? La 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 la. Nu ska vi se. Jag kommer knappt ihåg vad jag gjorde nu. Det var precis när de slog ihop, va? Kombaten ska inte vara något problem så länge vi inte har en giljotin i ryggen.
Jag vet inte. Giljotin är väl egentligen fel ord för dem. Jag vet inte vad jag ska kalla de där väggarna annars. Den där vakten dödade vi aldrig förut. Hoppet har klarats av någon enstaka gång. Vi kallar dem för Stefan. Nu har jag typ glömt bort tajmingen. Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde. Björnfälla. I Persien. Stefan klipper till rejält. Ja, det går att klara av hoppet. Absolut, jag ska bara minnas hur jag gjorde. Ja, men precis. Alltså vi har ju klarat av hoppet för dem. Det är ju bara nu slapp jag göra det på några minuter, så jag har typ glömt bort hur det ska vara. Där. Ja, eller hur, Burkman? Bra timing. Ah, men för fan. Tjena Pontus. Jodå. Jag lärde mig det här hoppet lite sporadiskt. Sen har jag glömt bort hur jag gjorde igen. Nu ska vi se. När jag klarade av det så tänkte jag på att det är väldigt länge de faktiskt är uppe. Så jag vill ju börja springa så fort den slår ihop. Sådär ja. Mental anteckning. Jag vill börja springa så fort Stefan slår ihop. Stefan. Ja, vi har döpt giljotinerna till Stefan. Tack. För vi vet inte vad de borde heta. Så de får heta Stefan. Gilla hade varit smart, liksom. Vad sa du? Gilla hade varit smart, liksom. Ja, nej, men Stefan är det. Så precis när Stefan står ihop börjar vi springa.
precis när Stefan stod på det. Mm. Det ska jag nog komma ihåg nu. Så ska vi prova att döda han just för det laughs and the... Nej, jag ångrar mig. Nu ska vi kolla. Finns det någonting här i taket då? Knappen bakom oss nu öppnar dörren där. Och nu har jag slagit på alla plattor här. Och kolla, jag får stå närmare där. Alltså. Och det där gör att jag får lov att springa upp dit. Och jag får ta mig dit. Och vi springer in här. Och så besegrar vi. Vakta fan. Nej, så trycker jag på fel knapp. Jävlar, hände där. Ja just det, jag hade druckit en pepper, jag hade ju ett liv kvar. Ja men vad fan. Vinn bara. Prinsjävel. Nej. Ja, huvudsaken är att vi lärde oss hur Stefan ska tas. Sen tror jag att det inte kommer sitta 100%, men jag tror det kommer sitta många procent. Burk. Va? Hiros mini bingo, vad fan är det här för någonting? GG rage quit. Hiro fått one up. Chattdraken besegras när Hiro säger nej. Hiro skrattar, står för mig i chatten. Hiro säger game over. Tjena. Hiro säger speedrun. Nightbox skriver i chatten. Dave i chatten. Emily skrattar. Prata pizza. Hiro är ljudeffekt. Någon nämner Pokémon. Emily i bild. Ny följare. Hiro ger en recap. Vad sa du? Oj, skicka länken igen, Emily missar den. Och det bästa är att det där funkar ju Jedi Bacon på alla streams. Jag trodde först att det skulle vara en... Ja. Jag hörde Emily skratta, kryssa bingo-brickan. Tack Jedi Bacon. Ja, jag måste spara den länken också. Det var trevligt. Nu ska vi se. Precis när Stefan biter ihop. Jag tror jag fegar där alltså. Det känns läskigt att springa in i Stefan. Fan. Grejen är att prinsen har en liten accelerationssträcka. Och det är därför man ska börja springa precis när Stefan biter till. Hade han varit som typ Ryu ur Ninja Gaiden som inte har en accelerationssträcka, då hade det inte behövts. Ja, precis. Precis när han biter ihop ska jag börja springa varje gång. Ja, men precis Jonsson. Det tar emot all logik att börja springa. Men det är ju accelerationssträckan som gör det.
Ja, jag såg det. Hero drinking game. Och apropå specialer så sa jag att jag vet vad jag ska göra på min 2000 följare special. Det är över 100 följare kvar, så det är ett tag kvar, och det är bra för jag behöver fokusera på Tiny Ten och grejer i 9 dagar till innan racet. Men någon gång i vår så blir det så gott som en hel lördag en specialstream. Tell your friends and family ifall ni vill se den där 2000 följare specialen hända. Glöm inte backa, men oftast kan man väl göra det i efterhand, All Greenery. Kolla här. Nu kan jag gå så här nära, det kunde jag inte göra förut. Det kändes som att någonting buggade här förut. Nu blir det badminton-träning. Får lite boost till Stefan. Tack så mycket extra för bitsen. Lycka till på badmintonen. Aj, kolla! Ja, precis. Nu är vi på vakten som vi har befarat. Han står vid utgången. Förmodligen är det inga problem, för vi hinner dra svärdet. Okej. Och så behöver vi bara... Okej, det är bra. Då behöver vi inte besegra han varje gång vi... Då behöver vi inte besegra han varje gång vi startar den här banan. Så nu när Stefan är besegrad på den här banan, så är det helt enkelt att springa i mål snabbare än de här 12 minuterna det har tagit. Så när vi klarar av den här banan så måste vi spela om den, för den har tagit för lång tid. That's the glory of this game, liksom. Men har ni kollat på Stefan här nu i över en timme, så kan ni kolla på Stefan lite till. Ser ingenstans att jag kan göra det. Okej, då kanske det är olika från grejer till grejer, Old Greenery. Jag skriver upp ett dåligt lösenord här. Jag vet inte varför jag gör det, men jag skriver bara upp ett dåligt här. 20, 71, 4, 4, 4. Level 11. Stefan, final boss. I DLC-packet. Så, nu ska vi klara av det här snabbt och smärtfritt när vi vet vad vi ska göra. Det var skönt att vi inte behövde döda den här vakten varje gång. Glugg, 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 glugg. Förmodligen så finns det ju HP upp eller någonting bakom vakten vid Stefan. Okej, jag grinner. Nice. This is the urn för den här banan. Vad står det? Jag får väl skapa ett pop challenge lösenord. Bana 2 och 30 minuter kvar. Wow. En träff är okej, för vi kommer få tillbaka liv där borta. Och så ska vi besegra två. Okej, den här banan är ju väldigt kort faktiskt. Det är ju bara Stefan som har ställt till problem. Och då ska vi se precis när han ska bita ihop. Det här hoppet är obehagligt alltså. Jag vet inte om vi ska säga som så att vi har tur att vi har lärt oss det nu, ifall det kommer mer sådana hopp. Men jag vill inte se mer. Det är som skitknäckskurvorna i F1 Race. Jag vill inte se mer sådana. Glug, glug, glug. What a refreshing pepper. Men för fan. Mm.
Och sen tog vi den vänstra plattan först, eftersom att vi typ buggade spelet här på något sätt förut. Zup. Kom igen då, fokus för fan. Så, 3 minuter. Tog den här banan när vi kunde den. Let's continue down this road together. 2-3-7-0-1-7-4-4. Lite bättre tid. Jag ska hämta vatten bara, kommer strax. Jävlar Pontus, tusen tack för bitsen. Välkommen till chattdrake. Nu vet ni att ni kan kryssa för era bingobrickor när vi har bytt chattdrake. Tack Pontus, tack. Musiken är bra, ja. Den här bjöd jag på. Nu ska vi se. Vi sätter igång. Oj. Vi ska byta musik här lite snabbt. Nej, vad händer? Vad händer? Nu fick du högt ljud där, Totamish. Okej. Nu börjar utforskningen. Vi kollar vad som finns nere här till vänster direkt. Det är förmodligen bara död. Men det är lika bra att dubbelkolla. Och om vi hoppar till vänster kommer förmodligen ingenting hända heller. Men vi kollar. Vi kollar. Blä. Då kollar vi taket ovanför oss. De där ser ut att vara lösa hela vägen. Förmodligen en livprick. Ja, vi kollar vad som finns här. Förmodligen död. Jep. Yo, Jerry, welcome to the stream. What broadcasting software? This is OBS. OBS, if that's the question. Just regular old OBS on a PC. Nothing fancy. Hopp. Ja, bra, nu kan vi kolla om det där faktiskt var en. Oj. Na na na. Och visst var det så att hela den här... Ja, precis. Vi kan inte klättra upp där. Ja, men vi måste ju kolla.
Då är ju frågan, okej. Frågan är nu. Vi kan ju alltså springa till vänster. Okej, det är en knapp där, det ser jag. En vakt. Känns som det finns väldigt mycket hemligheter i såna här... Nej. Ooh, a potion for us. Vanlig HP upp. Känns inte allt för viktig för stunden. Jaha, det är bara en 11 nu, Nu vill jag komma åt den där drycken där borta. Men vart var det vi gick upp i taket? Det var här väl? Nej. Ljudeffekten är guld, eller hur? Nej! Okej, den till vänster om Stefan är det vi vill. Toodaloo, toodaloo. Mera HP efter den Dr. Pepper. Mycket bra. Mycket bra på bana 11. Den där ska vi ta varje gång när vi väl vet hur vi ska klara av banan. Och den där vakten struntade vi i. Och det gör vi förmodligen genom att göra ett run. Sådär, ja, precis. Och sen var vi tvungen att göra så här. Bam. Bam. Han var vi tvungna att döda. Tänk om det var instant kill. Det hade ju varit rätt kul i och för sig. Just det, där uppe var det bara en HP tillbaka potion. Ja, fast står du viftar i luften för? Fan, vi har ju dubblat våran max HP sen vi började det här spelet för 7 timmar sedan. Ja, oh, just det, 7 timmar var ju typ någon sorts halvestimate. Bana 11. Kan det vara så att bana 12 bara är en bossfight? Då ligger vi ju rätt bra till, vad ska vi se, 1 timme kvar av dagens stream. Så länge vi inte har skitknäckshoppet och Stefan och lära oss igen, så känns det som att det här skulle kunna gå vägen idag. Jag orkar inte ta den här hopen just nu, för att vi vet inte hur vi kommer vidare. Nej, just det var ju fan där igen ju. Jävla skit. Okej, efter den vakten. Vad ska vi göra? Är det ett running jump jag ska göra ut bara? Precis, nu behöver vi inte plocka den där. Nu behöver vi inte plocka den där HP-uppen förrän vi vet hur vi ska klara av resten av banan. Undrar om det här räknas som typ Super Mario Bros 1 när man springer ovanför i 1-2 där för att komma till warp zone när vi skippar fiender på det där sättet. Nej, något dödstryck har jag inte hittat. Jag tror vi har förlorat en prick en gång, men då var det typ 2 flaskor i ett rum. Och det var tidigt i spelet, så det kändes som att det var liksom tutorial som visade för oss att typ det ser ut som 2 bra grejer här, men tänk på att det finns dåliga grejer också eller sånt där. Mm.
Så här ska vi alltså göra ett running jump. Hua! Fråga mig inte vad som hände, men det blir säkert bra. Okej. Han där står ju äckligt nära. Men han står ju med ryggen mot. Det var ju det vi snackade om förut. Att han... Så det är väl det som gör att jag hinner dra mitt svärd. Walk on air. Ja, jag vet inte riktigt vad som händer där, Burkman. Men det är... Erkänna att du blir sugen på att köra det här i din challenge nu, alltså. Burkman. På typ Amiga eller något sånt här. Kan jag bara få dö på den här vakten och se vad som finns bakom han, tack. Ja, Shovel Knight drog jag på för en liten stund sen. När vi kom lite längre... Oh, nej just det, han har gått där. Då vet vi att de här inte kan ramla ner. Vakterna vet ju vilka som är farliga och inte, alltså. Så det vi letar efter nu är ju i stort sett... Ja, det där är förmodligen knappen till utgången. Oj, oj, oj. Bana 10 wasn't messing around, alltså. Den var ju svårast. Ja, precis, här har vi utgången. Men vi har inte plockat upp... Det kan vara så att det är bossfight. Jag vill ha den sjätte livpricken. Jag vill ha... Och dessutom hade vi slösat typ 8 minuter där. Ah, Ricky Six. Det är ingen musik här. Det måste vara i ditt huvud, alltså. Tjena, Ricky Six. Specialspel. Kanske får du kunna... Nej, är det sant? Vad coolt, Beerman. Alltså, tråkigt. Såklart, men coolt att det var någon special kassett. 1744. Nu ska vi se. Som sagt, den här banan var ju jäkligt kort, alltså. Hopp dit. Så ska vi inte slås mot han, utan vi ska slå bort den. Nej, vi ska slå bort den. Och så vill vi gå 2 steg för att sen göra ett running jump. Och då får vi 6 livprickar istället. Bana 10. Vi är på bana 11 nu och vi kommer i stort sett klara av bana 11 när som helst, Ricky Six. Bana 10 tog över en timme att klara av idag på grund av ett enda hopp. Så bana 10 är ju det som har ätit tid i spelet, helt klart. Dessutom satt vi lite på bana 10 igår också. Men vi ska gå in i bana 12. Alldeles strax här. Bana 12 ska vara sista. Jag får mig det stod på baksidan av kartongen att det var 12 banor. 12 levels, jajamän. Så... Logiskt sett så borde vi... kunna klara av det här idag om vi inte stöter på patrull på bana 12. Och sen måste jag klara av den här banan ordentligt först också, men den har inte varit jättebökig. Alltså den officiella versionen av Pop till 64 aldrig färdig, ett fans. Aha. Okej. Oj, det visste jag inte. Coolt. The more you know, Burk. The more you know. Efter den här vakten så är det ett krångligt hopp. Som jag inte riktigt vet hur jag klarade av. Men jag tror bara jag höll inne B och tryckte framåt faktiskt. Så jag gjorde ett leap of faith ut här. Ja, precis. Don't ask me how that... goes, men vi klarar ju av hoppet. Ah, men för fan.
Ja, jag måste sätta mig i min SNES-versionen snart och spela, så jag blir riktigt sugen på SNES-versionen. Såna här spel är ju dock betydligt mycket roligare att spela på stream. När man liksom sitter och håller en konversation kring spelet och kommer in på lite andra grejer att snacka om och sådär liksom. Så jag ser ju ingen större anledning att sitta själv en söndag eftermiddag och glo på min tv och köra igenom det här. Ja, men exakt, Burkman, det är jättekonstigt. Där har vi den, bana 11, officiellt klart med 21 minuter kvar. Då har vi lösenord 8663474. 8663474 86 634774. Sista banan, hype! Beerman är här, det glädjer mig. Det glädjer mig. All right. Ja, men jag menar sitta och när du streamar exempelvis, Emily, en söndag kväll, så sitter jag själv och bara glor på det här. Det kanske lät märkligare än vad jag fick det att låta, jag vet inte. Okej, jag har ingen aning om vad jag pysslar med just nu. Vi bara hoppar. Det var ju inte bara en bossfight, det kan jag avslöja dock. Där ser jag tagghålen. Nej, det där var skitknäktigt. Ska vi då helt enkelt göra så här? Nej, vi måste hoppa innan. Vi testar att hoppa. Vi gör som i Stefan. Vad ska taggarna heta då? Vi testar att hålla inne vänsterknappen så fort vi... Ja, precis. Ah! Rudolf! Jävla Rudolf. Är det för att vi får en röd näsa när vi blir spetsade? Och får blod i hela ansiktet. Klas Jan, då gillar jag Rudolf med röda muden ner alltså. Okej. Var jag tvungen att hoppa direkt jag kom i nästa scen alltså, eller? Jag minns ju knappt. Hua! Mm-hmm. Bobert! King Hen! Ja, det där hoppet måste gå att klara av om vi tajmar det rätt. Jag orkar inte hoppa ner så jag tog livet av mig istället. Ja, det kan ju vara så att jag har blandat ihop hur det var i SNES-versionen Burkman. Att det här är bana 12 och sen så är bana 13 Jafar liksom. Eller Jafar heter han väl. Jafar är ju Disney-skurken. Ah! Det där går jävligt snabbt alltså. Men jag har större hopp kring det där hoppet än skitknäckshoppet alltså. Taggen som i Tre Kronor. Too obvious, Ricky Six. Too obvious. Hopp! Sådär ja, precis. Den går att klara av. Den där plattformen där litar jag inte på. Det känns som den kommer falla ner. Jajamän. Vad vill de här då? Vi är ett blind jump. Det skulle inte... Ah! Nej. Vilken bra bandesign. Oj. Nu kör vi. För fan. Nä. Okej. Hopp.
Och sen var vi alltså tvungna, efter vi gör det här hoppet så måste vi... Okej. Då måste vi hoppa där, och sen måste vi hoppa där! Jag gillar att de har ju bara placerat de taggarna där, utifall man misslyckas med det där hoppet. För de här plankorna har ju lossnat, som gör att vi inte kan klara av fortsatta hopp. Så istället för att på något sätt behöva hoppa och ta livet av sig, så fixar spelet åt en. För dåligt! Det här är bara för upp flowet. Det här är ju bara att få in flowet. Zoom. Nu då. Skelettjävel, jag vill inte slåss mot dig. Du får jättegärna ligga där. Na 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 na. Ta det lugnt och försiktigt. Kolla vad som finns i nästa rum. Det hoppet skall jag klara av. Har du sett det där skiknäckspelet som delas sist? Bara en massa fällor precis. Skrattar var... Ja, det där, ja! Jag minns inte vad det heter, men det ser ju hysteriskt kul ut, alltså. Jag vet vilket du snackar om. Aj, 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 nej, men jag hoppade ju för fan. Skönt att det bara byggs på trial and error här. Det hade ju varit coolt om man, som i de senare Prince of Persia-spelen, hade kunnat spola tillbaka tiden här och rätta sina misstag. Istället! Fuck. Trap Adventure 2 hade pappa katt koll på att det hette. Men ja, det ser helt fantastiskt ut faktiskt. Rudolf med spetsigt tryne. Bara. Kan du inte klättra upp innan taggarna? Nu ska vi se vad Bragolgothian har snokat upp för något. Där får jag inte hoppa upp. Kommer jag klara av det här hoppet då? Hua! Fy fan, snyggt Bragolgothian. Det här var the speedrun strat. Nu ska vi se. Var det leap of fate så fort vi bytte bild här nu, eller? Nej, vi hade mer tid på oss. Ja, bra. Så när vi kommer upp till den bron, så ska vi reagera på... I wanna be the guy, I wanna be the Boshi. Det är riktigt nice också. Ja, alltså frågan är ju hur mycket folk som har försökt ta sig upp här, Bearman, som har gjort att det ser ut så här. De inte riktigt gillar gäster. Whoop. Ha. Jag är ju nyfiken på det där skelettet, alltså, men vi låter han vara. För... Jag tror det känns bra. Det kommer nog mera genväg, eller det kommer nog mera plattforming. Bragolgothian, du kan nog vara lugn. Okej, det här hinner vi reagera på. Mycket bra. Zup. Okej. Ett nytt svärd. Okej, den behöver vi säkert på slutbossen. All right, vi ska behöva springa. Wow. Nej. Nej, skulle vi... Fuck.
Okej, så när vi kommer hit. Nej, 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 nej. Okej, det var bara att springa rakt fram där. Oh, Jesus. Nej, varför gör jag så för? Vilken film blir bäst Hero? Detective Pikachu eller Sonic? Detective Pikachu, såklart. Detective Pikachu. Ja, det är klart att det är Master Sword som ligger uppe. Detective Pikachu när det kommer nästa månad, Totemish. Oj, oj, oj. Instant bias. Det där spelet kommer vara grymt. Så det är klart att du ska värma upp med filmen. Snart har vi Master Sword. Faller 100 meter, överlever. Oj. Bam bam bam. Shabaram. Okej, okej. Ska vi komma ihåg allting vi har gjort här också. Jag hade ju ändå gillat spelet om det hade varit mer det här. Det här är ju ganska schysst plattforming. Det är lite trial and error. Men speldesignen just nu är inte dålig på något sätt. Som sagt, det hade kanske varit nice om de hade lagt in. Nu, jag förstår att det är tekniska begränsningar och sådär. Men att man på något sätt kunde spola tillbaka tiden på något sätt. Men det var väl det de la in senare i spelserien, så att säga. Nu ska vi se, här skulle vi bara springa rakt fram. Precis. Haha, trippel Stefan. Den ser vi inte fram emot, Sunemang, alltså. Shit. Är det där jag ska klättra upp? Ja. Nej, jag måste testa ett steg till. Haha, spring då, prinsen. Ah. Shadow, our dear friend, has returned. Då fick jag snällt lära mig att... Ja, men då gör vi så här, då gör vi så här. Skuggan, spegelbilden, whatever, kan vara kanske det sista på den här banan, så vi knappar in en ny fräsch. Ja, men precis, det påminner lite om Tomb Raider. Efter alla Professor Layton tror att... jag tror att Danny DeVito som Pikachu håller måttet alla dagar i veckan. Hey, listen up, kid. I'm Pikachu. Det kommer bli ett fantastiskt spel. Shadow Prince. Ja, det var ju Shadow Prince som tog Master Sword ifrån oss där. Filkachu. Emily refererar Danny DeVito som Fille från Hercules. Vilket metaskämt. Pikachu. Bragol Grothian vill att vi ska kolla på skelettet. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Vi teabaggar skelettet. Hej, hej. Det hände inte så mycket här. Nu vet vi. Bragg och Grothian bara sprack av nyfikenhet. Men skelettet då? Hopp. Nu ska vi se. Här skulle vi reagera på hoppa. Så det här hoppet var ganska snällt. Zup. Skönt att vi måste öppna den där för att få tillräckligt med fart för att klara av det här hoppet. Annars så klarar vi inte av det. Nu ska vi se, här skulle vi springa rakt ut. Fan, var det den vi skulle slå bort? Nej. Decoy-skelett, ja, eller hur? Den där var riktigt lurig, alltså. Det hade jag inte räknat med att den... Jag var helt säker på att det där skulle vara en fiende, alltså. Okej.
Så det vi såg här. Men jag måste kunna hoppa så där. Ja, precis. Åh, nu kör vi. Nej! Jag tar skada. Va? Jag kan inte gå förbi han. Nej! Jag stoppade undan svärdet. Jag tryckte neråt. Oh my god. Låt mig citera baksidan av kartongen. Movie storyline with intrigue, romance and surprising twists over its 12 levels of difficulty. Fy fan. Okej. Wow. Det där var ju plott. Okej, hur ska jag veta vart det ska gå då? Jävlar vad spännande det här blir. Tjena kupen, välkommen. Ja, det där var lurigt. Det där var riktigt lurigt att vi skulle stoppa undan svärdet. Jag försökte gå förbi han, men då parerade han bara. Password! Jag antar att det där gick tillräckligt bra. Jag lägger det här passwordet längst ner på sidan. Surprise, säger Bragold Grothian. Det där minns jag inte från SNES-spelet att vi... Att vi gick ihop med våran egen skugga igen. 5813946 4. 5813946 4. Mind blown. Okej. Det står fortfarande level 12. Okej. Okej. Där har vi utgången. Det där är Jafar. Det där är slutbossen. 200%. Men vi måste äntra arenan lite bättre. Det är okej, det är okej. Jag förstod att vi hoppade in för sant det. Alltså det bygger... Det här spelet har två grejer som gör det lite klurigt, kupen. Det ena är att vi har 60 minuter på oss att klara spelet. Så spelar vi igenom en nivå för långsamt. Det är 12 nivåer. Plus, det här är bossfighten på nivå 13. Eller det här, man kan säga att det är 13 nivåer. Spelar man för långsamt, så blir det instant game over. På... Du ser alltså 17 där nere i mitten av skärmen. Det betyder att vi har 17 minuter kvar på oss. Så... När 60 minuter har gått i spelet, då blir det instant game over. Så det här gör att när man klarar av en bana, så måste man spela om den för att klara av den så snabbt som möjligt. Så därför har jag antecknat massa lösenord här på de alla olika banorna. Och med hur många minuter vi hade kvar på varje bana och grejer. Sen är det ganska klurig plattforming också, får man ge spelet. Så det är liksom 2 minus och 1 plus. Okej. Nu kör vi, Jafar. Kallar det här för... Vi vill ha ryggen så där, för det innebär att nu är det bara parrya. Is i magen. Förr eller senare. Vi har 18 minuter på oss att vinna den här fighten. Parry, thrust. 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 Ja, ni fattar. Jag har ingen brådska, jag far ingen brådska. Någon av oss kommer göra bort oss. Förr eller senare. Mm.
Nej, vi går inte ditåt. Oj, oj, oj. Spänning är olidlig. Yo, legs, welcome. Password. Oj, oj, oj. Konstigt. 30414. Level 12. Vi är fortfarande på bana 12 alltså. Fieslisk. Zup. Ja, men där har vi henne. Stoppa timern. Vi hade 15 minuter kvar. Och där kommer musen också som räddade oss på en bana. The tyrant Jafar lies dead. His power shattered through the people. Through the land the people of Persia hail their princess and a brave youth who saved her from the forces of darkness. No longer a stranger, he shall from this day forth be known as Prince of Persia. Oj, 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 oj. Ja, men det här var fan, det här var kul alltså, det här var riktigt kul. Den här genomspelningen jag är nöjd med alltså, så jag hoppas du är nöjd, Beerman, med genomspelningen. Det var en djup svacka där på bana 10 alltså. Sen, ja. Det var bara alltså bana 7 och 8 klarade jag av på första försöket. En 8 betyg frågar... jag såg faktiskt kupen, jag kan kolla. Jag kan kolla det du skrev direkt. Kupen skriver sådär, jag fick fan vara retro med att skriva, men okej, då är jag med. Som en parentes, Assassin's Creed Origins. Det kanske liknar med Prince of Persia som vi pratar om spelet. Du sa att du hatar på World, jag håller med, det ska vara linjärt. Nya Assassin, jära och fasta, som Witch, ah. Jo, men jag har hört mycket gott om Origins faktiskt. Åh, vi ska fota. Vi ska fota. Na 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 na. Prince of Persia. Na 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 na. Och det här, alla vet vad det här betyder. Alla vet att det här betyder en raffle. En raffle. En raffle såklart. För att se vad vi ska spela efter Simpsons. Nu stänger vi av Shovel Knight här i bakgrunden. Du hade så rätt som du kunde säga. Sluskefan, det var GG. Tusen tack. Slusk, tusen tack. Vekekli för GG. Totemish. Tack för bingo. Grincha är dygnöjd för Prince of Persia är avklarat. Beerman, tack för GG. Hoppas du är nöjd med genomspelningen. Jag tyckte det var riktigt roligt alltså. Där började spelet om bara. Werewolf, tack för GG. Burkman, tack för GG. Jonsson, tack för GG. Kom du någon längre i spelet eller? Emily, tusen tack för GG. Kassettband, tusen tack. Japon Pontus, chattdraken. Tack för GG. Cordova, tack ska du ha. Sunemang, tack för GG. Rosepeak, tusen tack. Vuni Lipton, tack. Scarcrow, tack för GG. Mattsson, tack för GG. Hamsche, tack för GG. Gekos, tusen tack. Linus the Virus, tack för GG. Speednice, Omran är räddad, prinsen får ligga. Ja, det var jag som var den här onda. Den här onda hero of Plopsy. Så frågan är om det är Dave som får ligga eller vem det är som får ta sig hand om prinsessan. Kupen, jajamän, det är GG. Osmarkan, tack för GG. Kotten is back, tack för GG. Tack Totemish. Spelet slutar på topp, jag håller med dig. Bra Gold Grothian. Snuseli, tack för GG. Semis, tusen tack. Tolsjö, tack. Theodice Gaming, tack. Vad var det för... Ja, det var bara springa. Det var filmiskt, det var därför. Alla de här story twists och grejer. Beerman är grymt nöjd, nice. Sprint and Leg, thanks for a GG. Pappakatt, nu kommer han vinna sin andra raffle, skriver man. Tack för bingo, what the fuck. Nöjd med mig att klara av hoppet, sen åkte game. Nu ska vi se. Är det sub-raffle? Jag har inte koll på det faktiskt. Vi öppnar Google-dokumentet. Var beredda, nu blir det snart raffle. Nästa spel är Simpsons. Ja, det är sub-raffle only. Spel 115 är sub-raffle only. Och då spelar det ingen roll hur många gånger man har vunnit. En subscriber får vinna hur många gånger som den vill.
Då ska vi se. Giveaway for subscribers. Keyword. Och vi kommer alla minnas Stefan, så det är klart att vi ska skriva Stefan om man ska med den här subraffle. Tjenare virus, du kommer in precis på en GG. Precis. Det är bara för subs, Jedi Bacon, det stämmer. Spel nummer 5, 10, 15, 20, 25, 30. Var 50.